alltså, om man då definierar det med att det handlar om relationen mellan mig och Gud, en dualism bara där. Utan det handlar också om att islam vill kontrollera den, utöver den religiösa sfären, den politiska och den juridiska och hela ens personliga liv. Och där blir det en angelägenhet för mig också. Jag kunde inte bry mig mindre om islam mer än jag bryr mig om Hare Krishna eller Jehovas vittnen eller påven för den delen eller vad det kan vara. Utan det är just när jag känner att det inkräktar på friheter och rättigheter som andra människor har. Som jag menar att det är dags att säga att här borta, dina friheter slutar där mina friheter börjar. Att vi måste någonstans hålla isär vad som är rimligt att ta för utrymme. Och det gäller alla människor oavsett bakgrund. Jag kan inte störa någon föreläsning, men jag hoppas att ni förstår vad jag försöker komma åt. Meshmet först och sen Stefan. Jag försöker förstå och lyckas lite grann. För när det gäller Omar så det finns ett seminarium i eftermiddag som heter Religiösa ståndpunkter tillåtna i politiken. Där kommer Omar, vad jag vet, medverka med också Stefans partivänner Tuve och en annan liksom. Så att det är säkert intressant för de som vill veta mer. När det gäller en direkt felaktighet måste jag däremot ta upp det här som du sa, Nasser, om att vi skulle Sverige borde skicka plan till Israel för att bomba det sönder och samman. Jag läste ett tweet, jag såg det direkt när det skickades. Det var i samband med att vi hade haft en riksdagsdebatt om att vi skulle skicka plan, inte att bomba Libyen utan att övervaka så att säga luftrummet så att det inte övergreppen som då en part utförde på en annan part. Precis som det som sker liksom, inga jämförelser i övrigt, men det som sker med Gaza och det faktiskt enorma överflygningarna med terrorflygningar över Gaza. Och att bomber då från Gaza skjuts in i Israel. Alltså det är så jag förstod det, men man kan ju naturligtvis, man ska ju vara försiktig när man uttrycker sig på 160 tecken, men jag ville bara rätta det, för det är verkligen, det är inte så jag uppfattar det. Sen när det gäller själva grunden för vår relation här i Sverige som muslimer, kristna, andra ateister och humanister eller vad man nu tycker att man är. Så alltså, det blir nästan lite parodiskt då, som att man sitter tillsammans och så säger någon i sällskapet: oj, titta på de här svartingarna eller negrerna och sen så, men vänta nu, jag är också svart eller vad den här gruppen nu pekade ut då. Nej, men du är inte som dem, liksom. Du är ju som vi. Alltså, jag kan inte se en jätteskillnad mellan mig och många av de muslimer som jag uppfattar är en del av problemet, trots att Nasser säger att det inte är muslimerna som är problemet. Utan, alltså, jag är en mainstream-troende, praktiserande muslim som liksom utövar min religion här och har gjort så i 40 år. Och för mig är detta ett sätt att lyfta och verkligen vara till för mig själv, min familj, mina närmaste och samhället. Så fortfarande så utgår jag från så att säga, den livsåskådning jag har. Jag kan verkligen inte se hur mycket jag försöker att, jag vill inte använda ordet demonisering, men att islam skulle vara det. Och det är möjligt att jag sitter ju då i huset och tittar naturligtvis ut från ett islamhus. Och då kanske det är svårt att se att det här huset är ont eller farligt. Så att jag vill ha hjälp med det, och jag har pratat med Nasser många gånger när du valde då liksom att bli kristen, och jag blev glad. Jag tänkte, wow, hon har hittat Gud liksom, och för mig är det naturligtvis jätteroligt om människor hittar Gud och finner Gud och kärleken. Så att, och det är den typen av känslor som jag hyser, och det gör jag delvis på grund av att jag är uppfostrad i den tradition jag är, men också för att islam är mitt rättesnöre. Alltså, så för mig är det väldigt enkelt, och då blir det krångligt när det kommer upp den här typen av hypoteser. Stefan? Jo, alltså jag tycker ett spår som Nasser var inne på som jag tycker är viktigt att vi stannar upp inför, det är ju en religiös lära eller kyrka eller muslimer tar kontroll över statsapparaten och gör staten till religiös aktör. Alltså en slags teokrati. Bästa exempel på det är Iran idag. Det är ju farligt, och det är något som är
något som vi självklart ska bekämpa. Vi har ju också haft faktiskt sån tendens även i den kristna historien. När kyrkan har varit allt för mycket under samma knä som makten på ett felaktigt sätt. Och teokratier, de är farliga för de innebär att vi beskär religionsfriheten, beskär yttrandefriheten och tvingar in människor i olika livsstilar som vi faktiskt inte har rätt att tvinga in människor i. Men däremot får man inte, måste man ha respekt och till och med uppmuntra människor som blir, ska säga, inspirerade av exempelvis religiös övertygelse, av värderingar i religion. Men jag är kristdemokrat, jag är inspirerad av den kristna etiken, kristna inspirationen för mitt politiska arbete, och att det i sin tur jag bär med mig in i det politiska arbetet och försöker också skapa ett samhälle. Men staten ska vara, som jag brukar uttrycka det, sekulär, men vi ska ha ett religiöst vitalt samhälle. Därför att det är något som är positivt. Och ur politisk synpunkt så är jag då oerhört glad över alla olika civila samhällsslutningar. Därför att jag ser att de är goda för människorna. Tar exempelvis islam i Sverige, eller muslimska samhället i Sverige, så vill jag påstå att jag tror att en viktig del av integrationen av människor är faktiskt det religiösa samfundet. En viktig del av de sociala insatser som görs. Jag tror att många av oss förstår inte hur mycket sociala insatser som görs exempelvis i det muslimska samfundet gentemot människor som faktiskt antingen är papperslösa, nyanlända, har vanliga sociala utmaningar med arbetslöshet och liknande saker. Det kan vara själavård, det kan vara många olika saker. Det görs fantastiska insatser i det sammanhanget. Det är någonting som vi också måste vara med och uppmuntra. Sen tror jag självklart att man måste hjälpa också, för att ta exempel då, det muslimska samhället att också hitta sin roll i en svensk kontext. På samma sätt som vi alla måste hitta våra roller i de kontexter vi hamnar i. Och där kan staten hjälpa till också med hjälp av de exempelvis bidragssystem vi har och de strukturer vi har för att ha en bra dialog helt enkelt. Men låta samfunden vara samfund, låta dem också utöva sin tradition och sina religiösa aktiviteter inom självklart ramen för vad som är svensk lagstiftning och grundläggande fri- och mänskliga rättigheter. Någon däremot? Nej. Alltså, Ja, det är inte bra. emot, jag håller med helt och hållet i det som Stefan säger. Men det är just där som jag ser att det finns ett problem. Uppdrag granskning, vad var det, ett år sedan ungefär, visade ju på hur kvinnor systematiskt fick råd att finna sig i våldtäkter, i misshandel och deras man utöver det här från imamerna. Det var det 8, 9 av 10 eller något sånt där som var sådana. Och nu ligger några år tillbaka i tiden nu, men det var inte så liksom, jättelänge sedan ändå, om man tänker tillbaka, där det spreds antisemitiska kassettband där man skulle döda eller förtrycka judar i Södermalmsmoskén. Sånt förekommer. Och jag bara tänk ramaskriet om det här hade ägt rum i Svenska kyrkans regi. Om det hade stått präster från Svenska kyrkan och sagt, nej men anmäl inte om du blir våldtagen av din man. Stå ut lite om du får stryk. Det är liksom, det är viktigt att hålla samman familjen. Och om vi nu ska prata om olika måttstockar. Idag så kan man knappt bli prästkandidat om man motsätter sig könsneutrala eller homosexuella äktenskap och vigslar i Svenska kyrkan. Det är ingen som ens pratar om att införa sådana vigslar eller homosexuella äktenskap i moskéerna. Det är en icke-existerande debatt. Så det är hela tiden olika villkor, olika måttstockar för islam och kristendom. Det är liksom, och det är det jag stör mig på. Jag kanske ska säga vad jag tycker om istället. Jag står så mycket och pratar om det jag tycker är jobbigt och problematiskt. Det jag önskar mig är ett inkluderande majoritetssamhälle där alla får leva på samma villkor, samma friheter, samma rättigheter, där muslim har lika stor rätt att engagera sig politiskt som en kristen, som en ateist. Men där man inte någonsin kan få företräde eller få någon slags frikort på något sätt för att man viftar med sin koran eller med sin bibel. Utan där det hela tiden är det gemensamma som måste vara utgångspunkten, att man får argumentera för det man har